Så var vi där här. Ragnar. Lucha battle. Lucha battle då. Lucha battle då. Nu har vi Paul Hattler mot Popo. Yes sir. Popo heter 3 battle show. 3 ja. Hade vi mot Mitchell och Tappade mot Mitchell, vann mot Magna. Vann mot Magna. Paul Hattler heter den 4. Han var mot Louis och Alfred. Yes Andreas. Yes Andreas. Han tappade så. Han så tappade ja. Men det är inte som man okände till sända så därför spelar han sig jag gäst bara av då på. Yes sir. Och kriterierna? Ja, vi kan gå från rum, kreativitet, uppdragan och levering. Yes sir. Ska vi börja till sessionen? Yes sir. Here we go. Korrekt. Vi tar en liten bäst av ner. Paul Hattler under högre så är det under hand. Vi tar Christian på med den vänstra så är det under hand. Ska flippa där. Det är så snällt var det Ivo. Vi kör väl på Hattler börjar. Och tog klar för den då. Christian var på det. Okej, låt mig begynna. Fänga min frekvens. Bättre rym du måste finna. Du bro, du sockar. No offense. I battlar för som är fullt hjärta vi slamma bonk. Då han tossar, gör som först och cheat chunk. Du battlar vi en rap konk. Detta så god, my flow smooth. Att typa människor fuckar vi. Allt ätande, dagen är en dagen. Import stuncher. Mättsätande flex till super sane. Psykiska stereo druncher. Okej. Det Det är typiskt på Hattler där. Han gör det kvar för. Han leper in ut att. hade faktiskt inte för att kritisera för det då. Han är den stulna kvar vi kvar för. Hese för alltid det är onkt det kicks us in firma. Det viskar så mobile kvar av aggressiva och då vet action. Att det är losing all over the place. Hade var en fucking fight in like. Nu då även fänger jag snä. Ganska. Hade cool. Finns styr på såna grejer. Och det fightar kvar vi samma stil. Han hävde det är bara han som hävde han där stilen. Ja, det är mega cool. Hade cool. Det fight. Och kan se han är leper Psykiska serier drunch. det är så som säger. Det först cheat. Alltså faktiskt cheat. Han spär inte på spottar, han kör beina. Va? Ja. Och så är det typiska John, det är bara just stunge. Ja. Let's go. Stäschke. Nog sagt, kalla mig Nora Smith, du är annars slag dyre, så fuck it up, eller värre punchlines vi garanti. Bedöver det sker upp och säljer dyne nyre. Du är sån täpare och du västa. Du skrävar ur botten någon samma vid rått någon ånga. Framtid till toppen av din liv i hoppet och nöjt det. Beinrakt, fuck att du kan sitta med spöjta det. Om du näkade gånger förbi med utan att visa respekt, grip i hem till tunna bitch och testa en gaggerflex. Fuck men jag vill inte säga näkan för så. Han har hört han det. Att det är så passar han så stöligt vet. Ordliga. Det är ganska taktiskt vet för att få folk att. Ja, för fantastiskt. Jag blev så checka eller så där. Alltså vet det är Men nu också är rymmässiga dammar det faktiskt också väl. att det fighter ut faktiskt. Hade rigga faktiskt gott att han I det vi hade att det hoppet och nöjt det toppar den liv i hoppet och nöjt lägger upp till att du tappar det och allt det. Heter den first battle rap är tryckt. Ja. Akkurat det att du siktar efter. Och du tappar räntan alltså. Ja, så nej eller jag säger nej. Han ja faktiskt mega fight. Det är ju han fair helt upp i grund då. Ja, säkert. Och det är ganska att du är väl så jobb men också okej. Då är så ser helst om du tror någon sektion det är här bara. Du så jonkar maske att han är. Så är man ganska synd där men allt chaff. Man ska klara på allt. Yes sir. Ska vi göra. Vi balkrutsch. Jag löser problemet med våld, spray i åra blutsch. Det är inte pop av malt. Hända mer än dig. Sonko ring 112 så vi hamnar kod och 186. 187. Konfliktsrökande, MOD, NAS, spyrt i eld, temperaturrökande som corona.
mytologisk och Lochnes, rymfilosofisk och Sokrates och Aristoteles, så battla med kvar heita. Ett slakte to vajta, droppe bomber som Al-Qaida, ett drepe kontrollere, rymexperimentere, OG illtongt definere. Offrar sig mer till antikrist. Öjlig performance. Ja, ja. Hade fightat så du var upp. Det räcker. Ja, det var det. Så det ligger väl. Vad skulle jag säga till att du hade man helst inte vara för neck vi einar chankri av battle rap. Det vi har neck som Luigi's faktiskt. Vi har neck vi battlers som Luigi's så sen det kostar skriva oss vi är. Det är som Polater ska äga att han gör det fullständigt övrigt. Så han ständer ut för att. Han gör sin stil och det är sjön folk som inte förstår han och så är det folk som förstår han. Ja. Hade fight. Gott nu är. Offrar sig mer till antikrist. Rym så skitande dolkatmosfärerna kallar det rapplist. Neverkamp att någon rapkamp. Du har inte väl illtongt bitch. Det är inte spel. Boom. Nej. Ja, Sjukt. han går runt där. Han tror han fight runt då. Han är ja, vi har inte smakat förväntat något annat. Men som du säger, allt han görs det bättre än han har gjort det över, vet du? Vi har det gjort det. Han är master då. Så särskilt han är mer runt nu faktiskt. Ja, det var så. Ja. Det var så. Och inte så neck av oss ner torstolrymden som faktiskt är Väl gång. lyckas säga löjne. Ja. Det ska gå igen, men det är så fattan gjort det. Jag får vite. Men för neck väl så hade det viskat som om det är en runt han kan se att en och kväll. Så det syns så. Ja. Jag ska spotta händerna då, men att det får inte han ut i ångsten. Jo, att han går runt där. Men alltså det sker om inte kan vinnas. Alltså jag hade inte vi visste ju att det högsta nivån på alla kan bli ännu bättre sen. Ja, nu så jag vill kisha det. Ja, du kan se fatta så jam. Ja, mega. Det passar game. Så Jim för att på. Okej. Paul Hadler. Hur är så joter? Kommer vi spara släcka Jose? De minner mig mest om också mer hem och Janne Fjose. Som en fucking kick. För hem och sig. Jag må lägga det konstigt komma. För du ska klara iver komma. Skålarna som fera komma. Ditt eko är så störst. Vi uppe och sagt. Lugga som skrävan av rösten säger. Okej, vad ska värda av också gå? Till att det är dynamiska som Paul Hatter kom vi som fick först nu på Karasor. Det var också brotten. Fullständigt. Han var helt ner och faktiskt för att få reaktion det. Paul Hatter. Tandmaten är också god. Ja. In i allt det alltid det kan sig skärpa men alltså det blir början då men kick för hem och det var Kick för hem och sig. så. Ja. Men att det är en cool approach då. Men då var väl att det skiftar så enkelt. Det är gott. Du är en dvärker in i en dvärke, som är in i en dvärke. Lägga som i Inception. Hillbilly Big Da Juice, chaften fotan av primasnus. Jag skulle gräva det ner i fucking grus. Fär till hus. Du ser ut som det retarderar i sondren, tja Danny DeVito. Kan fuck ha det givet där äta som bad, och som inte var härliga tilltrångt. Att det också alltså rapmässigt var det faktiskt fint där. Rus, du vet. Ja. Det är faktiskt fint. Det var gott. Och du ser ut där så att det vet och alla damer är så väl faktiskt. Ja. Och kan du fiska bad och som inte var härliga tilltrångt. Serra illa götter till illtångt. Jag man kan ha pass i Sverige bara. Jag tar något där. Sista något där. Att det så kan hända. Det är. Nu kom det, ja, alltså han chockade precis som mig. Ja. Och det tycker Det tar poäng, alltså det Bara kan gå över chans. ja faktiskt, utan så du har jag vet inte hur länge han korridor här. Men utan så has det 30 4 sekunder eller vad det är. Det var extremt go. Så
Även andra möjliga. Men så ska det finnas. Men så ska bara handla som bra fucka mal. Tog är det faktiskt nog smart till allt det som alla uppdrag är iltomt att gänga ut för att för enaste linje ska stå. De ska vara go, alltså då det ska vara nog så hög kvalitet. Det heter här är inte chansa. Hade vidare vi för utfyllnadsnär för resten då att men har det sträv vi har kommit till texten. Det är det alltså. För hundet ja. Jag står ju med förstått. Alltså Paul Hattler är så för en mindre synder om jag går real nice till nöjd. Helst jag grävna kommer den första modell. Han sålde. Minst det? Han sålde. Jo, han blev vad där. Han sålde sig det i intervjun någon där att han sätter på grund och då. Och till är fram med gränsljusgräns. Hur ser det? Är sin nervös, ja. Så det då, tack och gott. Det kan göra så ut. Men du kräver det som bara att träna. Så det är smart. Skriva alltså. Det är smart. Så det var rått jag vill konvoera vi på arbetet till att det verkar som han börjar hit upp här bara det kommer nog så oväntat att han bara stäcker upp. Men så det touchar alltid men men och det står till du ser vad vi har för. Du ser att det mer komiskt än på Hattler. På Hattler är bara visst extra som vi har sagt han gör det gott. Men här är Hatsix kommer bara jokes till Christian. Loggar in på. Långt så det är ju så det men det är också nätt alltså står man domar just för jag vet det leder vi skulle som sagt hade det inte gått nog till att ha lite stickar vid the battle. Nej, inte så. Det är just och på Hattler är faktiskt en ordentlig go så kan det för. Ja. 100%. Men hvis man tänker kat det här eller kat hur ska Paul Hattler över så alltså flow han är det flow är bara som han är atlas så ja. Och rummen är rättliga gå alltså alltså inte det bästa det är alltid helt inte men nej det är inte men det är vad kan man ja. Han rymmer löjenstöd och såna så jag alltid han är över ett land. Det säger inte fight. Ja, han fighter då. Ja. Och kreativitet är gott då ja de faktiskt väl rymmer. Tjänar. Jag har alltid allt är gott. Alltså bara damer gott att det är till att du för till rap. Jag då ett så det att bara se att det är bara upptrakan som sån rappare som Popo just för inte vinna så mer. Men är ju så lägg till att det att vi ska få next som en talent och så. Det är så lite rap i det. Jag då var så att vi skriva rymne placera i som ett rap men att lysen där armarna upp då ett vis av det igen battle. Ja. Men Popo var inte i sin comfort zone battle där. Nej. Är du väl så att det gått när vi är nog så ringer faktiskt att döma hvis han får vi är det gott för att han finns också ordentligt gott i nästa. Men alltså, det kommer fyra. Det kan hända för det bästa. Ja. Nästa battle det är det är så spännande. Vi tar var en nog så känd den för rapgenren då för ju. Ja, och en känd battler. Och en känd battler är för till en sån där en Myers DC. Fast den där line. Ja, han är i mitten där. Ja, och Alfred, han känner ju från Mittelmannen Jakob Randa och Paul Hattler han battleiste. Och Wunderboer. Och Marius DC, han känner vi från rapper i förrjön. Nödjan sang ut det, ett respekt av förskott. Så han var spännande. Ja, det var sjukt. Det var nästa Ejon. Kom nu. Kom vi att bena. Layer day. Fight. Tack för det. Yes. We off.